efter långfilmen Himmelska dagar, klockan 23.05, en repris av programmet I själ och hjärta. Med bland andra Maria Bergom Larsson, där man talar om hennes diktsamling Genom nålsögat. Tack för plus. Var en sån här brevlåda är placerad, det kan ju verka som ett futtigt problem. Men om man är gammal och har svårt att röra sig, då kan ju brevlådans plats vara skillnaden mellan att få sin post och sin tidning direkt eller att tvingas vänta på att någon vänlig själ kommer förbi och hjälper en. Några gamlingar i Kävlinge har nu i snart 3 år försökt få flytta postlådorna några meter närmare pensionärsbostäderna. Men det har varit stört omöjligt, trots att gamlingarna verkligen har slagits mot byråkrati och stelbenthet. Det är posten i Kävlinge som har sagt nej med hänvisning till landsomfattande regler och mycket höga kostnader. Ja, där kom dagens post för de som bor i servicelägenheterna här på Billingshäll i Kävlinge. Och de som bor här, de är alla omkring 80-90 år. De är skröpliga och de har svårt att gå. Så därför har de bett posten att få flytta sina brevlådor lite närmare husen. Men se, det går posten inte med på. Vi kan för närvarande inte tillmötesgå er begäran med hänvisning till ovannämnda policy och kostnadsök. Inte för närvarande. När kan de då göra det? Henry Sönnerqvist och hans grannar är undrande och uppretade över det besked som kommit från posten i Kävlinge. Distriktschefen där hänvisar till en för landet gemensam policy som säger att brevlådor ska vara placerade i brevbärarens färdväg samt att avsteg från detta normalt inte görs. Posten anför ytterligare ett skäl till att säga nej till att de 30 lådorna flyttas några meter vardera. Då kommer det ett mycket märkligt avslutning. Flyttningen av postlådorna inom ert område skulle innebära en ökad kostnad för posten på cirka 3000 kronor per hushåll och år. Där blev vi alla chockade när vi läste detta. Man förstår ju att de vill inte att vi ska ha det så. Och då hittar de väl på någonting. Det är som byråkrati är det enda. Men är det så farligt att gå de här stegen ut för er? Inte det är bra med lite motion. Inte för oss som kan gå, men till exempel hon som bor i den lägenheten där nere, hon kan inte ta sig utanför sin tröskel. Hon får sitta inne alltid om inte hon har hjälp att komma ut. Och hade hon då fått sin brevlåda där inne vid, så kunde hon öppna dörren, för det gör hon med en sån här tryckare. Tatt posten när hon ville. Nu är hon helt hänvisad när hemhjälpen kommer. Eller om middag när hon får middag. Men ibland glömmer det gör vi oss ibland. Och då kan hon vänta. Men visst blir det lite extra besvär för brevbäraren om man ska stanna cykeln och springa upp varje gång? Ja, men vi tycker faktiskt det är egendomligt att de tar med hennes syn till frisk arbetande människa. Och tar de stegen med än de tar hennes syn till åldringarna som är handikappade. Det är klart, om inte det blir någon enig så försöker vi ju igen ju. Det gör vi, för det kan ju tänkas att det kommer på andra tankar. Ja, och på andra tankar kom posten. Det som har varit omöjligt och svindyrt i nästan 3 år, det blir möjligt på en liten stund när posten i Malmö insåg att det var dålig PR för postverket att inte ställa upp på några gamlingar. Och kostnaden på 3000 kronor per år och hushåll, den kostnaden gäller inte alls längre. Ja, den siffran som då finns i det här svaret, det är en siffra som bygger på en väldigt exklusiv service och som egentligen inte är mer än en överslagsberäkning. Jag är själv lite tveksam till om den siffran är riktigt rätt. Så det är någonting man har höftat till med kanske då för att rent av avskräcka pensionärerna och få dem att inse att det här blir alldeles för dyrt för posten. Så mycket kan vi inte kräva. Nej, men vi har ingen avsikt egentligen för de här kunderna att kräva någon ersättning för att vi förmedlar servicen. Nu står det här också att för närvarande så kan posten inte tillmötesgå deras begäran. Det är ju många av de här som är 80-90 år och kanske inte tycker de kan vänta så mycket längre. De vet inte hur länge de lever. Vad innebär för närvarande?
Jag menar att vi ska ta upp det här till en snabb omprövning för att försöka lösa de här problemen som har dykt upp i Kävlinge. Men då måste de skicka in en ansökan var? Nej, jag tror att vi nöjer oss med den ansökan vi har fått. Vi kan ändå pröva det behov som varje enskilt hushåll har på det här området. Så när kan vi räkna med då att pensionärerna i Kävlinge har brevlådorna närmare husen? Ja, när vårlökarna börjar blomma så tycker jag att det ska hela vara klart. Pensionärerna i Kävlinge, de skrev och berättade för oss om sina problem med postlådorna. Gör så ni också, skriv och berätta. Om ni inte hann betala hyran eller räntor och amorteringar på era bostadslån före bankkonflikten så finns det ingen anledning att vara orolig. Riksbyggen väntar med sina krav tills konflikten är över och inget kommer att hända om hyran betalas så snart bankerna öppnas. Samma sak säger de HSB-föreningar som vi har varit i kontakt med och det gäller också i allmännyttan. Sveriges fastighetsägarförening, de rekommenderar sina medlemmar att inte kräva hyresgästerna på hyra innan bankkonflikten är över. Och för er med lån på bostäderna gäller samma sak. Inga förseningsavgifter eller dröjsmålsräntor kommer att krävas och det gäller alltså stadshypotek och bostadslån i vanliga banker. Om man bara betalar sina banklån senast tredje dagen efter det att bankerna öppnat igen så kommer alltså inga extra avgifter att tas ut. Såna här matkorgar bär vi omkring i butikerna flera gånger i veckan. Och när vi sedan har packat upp varorna där hemma, då kan man säga att innehållet i matkorgen en gång för alla är glömt. Men i fortsättningen kommer inte alla att glömma. Såna här kundkort införs nu. Det här är Konsums kundkort. Här har ICA sitt kundkort som kallas för förmånskort. Och så finns det också några fler. Och när de korten används tillsammans med de raffinerade datakasser som finns i allt fler butiker, då kommer allt vi handlar att kunna registreras. Butiken kommer att minnas vad och när vi har köpt. Det kommer att vara registrerat om vi har köpt cigaretter, om vi har köpt mjölk, när vi har köpt chips, fil och allt vad det nu kan vara för någonting. Butikerna kommer alltså att få en väldigt bra bild över våra vanor och ovanor. Och den informationen ska förstås användas så att butikerna ska få oss att handla ännu mer och att handla i rätt butik. Det ska löna sig att vara trogen. 90-talet är stamkundens epok. Skaffa dig ett kort och du får extra förmåner. Även om kundkort gör att vi kan köpa vissa varor billigare så är handelns intresse givetvis att vi totalt ska handla mera. När vi handlar i butiker med datakasser registreras våra köp. Kopplat till kundkort får affärsmannen mycket användbar information om hur vi handlar. Och utifrån den kan han sedan rikta sin marknadsföring så att småbarnsföräldrar får reklam om blöjor, hundägare erbjudanden om billig hundmat och den som köper mycket porslin kan få erbjudanden om billigt porslin och så vidare. I dagens läge används datakassornas information i väldigt liten utsträckning, men allt tyder på att handeln är intresserad av att utnyttja den i framtiden. Ja, det är man naturligtvis för att vad som sägs i, väldigt ofta inom all form av företagsverksamhet idag är ju att information och kunskap kanske blir 90-talets viktigaste konkurrensmedel. Det är det ena. Det andra man säger att kunna vara duktig på att skaffa sig nöjda kunder är en annan viktig förmåga som man måste ha inför 90-talet. Och det här med de här korten ger ju en sån möjlighet att då knyta kunden närmare till sig. Dels genom olika former av bonussystem men kanske då på sikt genom att man kan inrikta sin marknadsföring och sitt sortiment på mer specifika grupper än man gör idag. Så helt klart kommer man vara intresserad. Är det någonting som vi bara ska se som positivt, vi som kunder? Jag tycker att man måste bedöma det där från kund till kund. I den mån de här systemen kan göra att kostnader för att sälja och distribuera varor kan sänkas och minska i de här systemen, då är det en klart positiv aspekt.
då blir det här effektivare och bättre. Sen tycker jag då att det finns en integritetsfråga som varje kund på något sätt själv måste avgöra. I vilken utsträckning vill jag låta mig registreras? Det finns alltid en risk för den som skaffar sig ett kundkort att reklamerbjudandena i brevlådan blir fler och att reklam kommer från företag som man inte har kort hos. För kunduppgifter är en handelsvara och namn och adress kan lämnas vidare. Den som inte vill att namnet lämnas vidare kan säga till om det hos företaget man har kundkort hos. Men hur är det nu, vare sig vi vill eller inte, så är det någonting som vi lär få? Ja, det finns väl inte, man kan inte se någonting som kan stoppa en sån här utveckling egentligen. För det finns så många fördelar av olika slag. Bland annat så är det ju en fördel för kunden att slippa ha pengar på sig. Det är en fördel om man kan dra ner penninganvändningen, alltså fysiska pengar. Ja, det här är alltså ICAs kundkort. Det har testats så man vet att kunderna gärna tar emot det. Och det är förstås inte att undra på eftersom extrapriser ofta är kopplade till de här korten. Vem har råd att säga nej om registreringen kan uppfattas som ett villkor för att få extrapriser? I samband med att man ansöker om de här korten så lämnar man ju vissa uppgifter om man till exempel vill ha tillsänt sig erbjudanden om hus och hem eller trädgård. Ja, det finns några olika. Det står ju fritidsintressen eller om man har hund som du säger eller om man har bil står det visst och så här. Och man kan ju alltså få brev hem sen med reklamerbjudanden framförallt. Och har du bil så kanske du får rabatt på bensin och på något visst. Som de har gjort upp med, va? Och det får, ja, bil har ju alla då, man säger, men om du tar hund, det är inte alla som har. Då får den kunden som har skrivit att de har hund, kanske rabatt på, det behöver inte vara jämt varor som vi har heller kanske, vet du då, va? Utan det, man kanske får rabatt i någon hundshop som de har gjort avtal med någonstans. Och i förmånskortet i framtiden så är det väl visioner i alla fall om att du kanske lokala arrangemang, typ kommer det en ny bio hit, vet du, kanske har du förmånskort så kanske du får uppvisande av kortet, gå in för halva priset. Så det är sagt så, men det vet jag ju inte, men det kan komma sånt där. Eller, här i Östötland, då får du gå in på Kolmårdens djurpark till rabatterat pris om du gick av förmånskund, va? Jag tror det kommer sådana saker i framtiden, så att det kommer bli mycket kopplat till det där sen, va? Så inte bara för oss här, va? Men kunden ska ju då känna att jag är ICA-kund och då ska de ju gå till ICA-butikerna och handla, va? För att där får jag så mycket annat, va? Det är väl det som är tanken, va? I Sverige är det postorderföretagen som har största erfarenheten av kundregister. På Ellos till exempel, där används registret för att hålla ordning på kundernas beställningar, men också för att man ska kunna skicka ut extra erbjudanden till kunder som har handlat speciellt mycket eller speciellt ofta. Hallå, sträckbokning Anita. Ja, hej. När man skickar in eller ringer in sin order till ett postorderföretag registreras beställningen i en dator. I datorn registreras också restleveranser, returer och vad kunden till slut ska betala. Tack för detta. Hej då. Varje order stansas sen till en adresslapp där kundens namn och uppgifter om varan finns. Denna adresslapp gör sen att varan sorteras rätt i systemet. Här plockas varorna fram ur lagret. Vid en viss tidpunkt när den så kallade batchen är fylld tippas den på ett band. Bandet kör varorna vidare till ännu en sortering där varorna läggs med adresslappen upp så att de sen ramlar ner i rätt fack hos den kund som beställt varan. När alla varor hittat sina kunder stängs luckorna. Facken töms och varorna sorteras ner i brevpåsar tillsammans med en ny katalog med nya erbjudanden. Det varje kund köpt finns nu registrerat. Kundregistret kan upplysa både om vad en kund handlat och hur mycket. Men det är storkunderna och stamkunderna som är intressanta, inte vad man köper. Jag tror inte det. Jag tror att på den nivå som vi nu jobbar med det värde och med vilken frekvens som kunderna har handlat. Jag tror att det är en tillräckligt raffinerad metod. Om man alltför ingående specificerar erbjudanden kopplat till med vilken frekvens man har handlat i vissa varugrupper eller vissa artiklar, så tror jag att man närmar sig en punkt där man kommer för nära kunden och riskerar att
man går för långt in i integritetshänseende. Fast möjligheten skulle finnas? Ja, visst finns det möjlighet om vi skulle önska att välja att skicka ut våra aktiviteter med den utgångspunkten. Men vi gör det inte idag och vi har inga planer på det. Men ni pratar ju samtidigt om att det är viktigt att känna sina kunder och att göra utskick utifrån det. Ja, det är riktigt. Men att, jag tror att det är viktigt att man behåller en positiv relation med kunderna, och jag tror att det finns risker med att gå in i allt för preciserade både analyser utav vad kunderna handlat och också allt för preciserade erbjudanden som jag tror kan uppfattas som allt för närgångna i relationen kundleverantör. Ni har ju en grupp som ni kallar för nära kära. Kan du berätta vad det är för någonting? Ja, det är då kunder som har handlat mer frekvent och till större värden än andra kundgrupper. Och det är klart att de vill vi gärna erbjuda de olika aktiviteter som vi då producerar under en säsong. Inklusive sådana fördelar som att få då reautskicket i ett tidigt skede, medan det fortfarande är en god sortering utav de artiklarna. Det tycker vi är skäl att göra, eftersom de har visat upp att de är oss trogna och handlar sina behov väldigt frekvent hos oss. Ja, KF inför nu också ett kundkort som är kopplat till deras datamaskiner. Och den information som KF vill samla om sina kunder, det är följande. De vill veta vilka de är, var de bor, vad de köper, hur mycket de köper, var de köper och så kombinationer av ovanstående, som de säger. Är det verkligen rimligt att butikerna, ICA-butikerna, Konsumbutikerna ska samla på sig så detaljerad information om oss kunder? Man kan naturligtvis ifrågasätta detaljeringsgraden, men de här korten, de har ju då uppkommit i den situationen när den enskilde kunden blir medlem hos företaget i fråga. Och då förutsätts att den här kunden har fått en sån information om hur företaget ska hantera informationen. Vad det är för information man ska samla in, hur man ska bearbeta den, hur man ska behålla den, hur länge man bevarar den. Du hävdar liksom att det här är ett frivilligt system? Jag menar att det är ett frivilligt system. Sen är det naturligtvis så att kunden kan ju uppleva ibland att han inte har någon valfrihet. Men alltså, kan man överhuvudtaget tala om en valfrihet? Vem har råd att säga nej till specialpriser om priset är så att säga en registrering? De kort som jag känner till, de har då den regeln att en kund som inte vill bli registrerad på detaljnivå, men ackumulerad nivå, där man alltså ackumulerar köpesummorna, kommer att få rätt till återbäringen men inte övrig service. Men alltså, det innebär alltså att man i stort sett vet att man blir så att säga blåst på extrapriserna? Man får ingen information direkt till sig, men jag förutsätter att det i affären finns affischer uppsatta, att det kan annonseras på ett annat sätt, men inte direkt på det här specifika sättet. Men du, om man ser det rent principiellt, är ICA-butikerna, Konsumbutikerna och så vidare med sin personal, är de så att säga rätt skickade att handha den här typen av information om oss? Jag menar, vad vi handlar och vad vi äter, det är ju en ganska, det är väldigt personliga saker ändå. Den här informationen förutsätter jag inte kommer att vara åtkomlig för vem som helst i butiken. Den är ju intressant framför allt för den som ska bestämma vilket varusortiment man ska ha, för att planera beläggningen av kassörskorna när de ska arbeta och så vidare. Men på detaljnivå finns det inget intresse för butiken att känna till vad den enskilde kunden köper. Däremot den ackumulerade summan. På detaljnivå finns det egentligen bara ett intresse för kunden själv att få reda på vad han handlar. Men så här säger ju till exempel Konsum när de pratar om sitt kundkort. De pratar alltså om reklam som kan vara av intresse just för den speciella kunden då, så att säga. Talar inte det om ett ganska detaljerat informationslagrande? Ja, detaljerat så tillvida att man då lagrar informationen i form av varugrupper. Där kan du inte utläsa till exempel i varugruppen läsk om du köper mycket öl eller om du köper vischevatten. I varugruppen hygienartiklar kan du inte utläsa om du köper
läppstift eller om du köper cerat och men så, du, så vidare. Du som så att säga är då så att säga datainspektionen, du är samhällets skydd. Du ska skydda oss för hur informationen används. Du ser ingen tveksamhet i att småbutikerna lagrar på sig så här väldigt mycket information om oss? Jo, det finns en risk. Och det är för det första den risken som ligger i att informationen inte lagras på ett sådant sätt att den kan läcka ut till fel personer. Det vill säga att för många har tillgång till informationen. Och den risken är väl ändå ganska uppenbar? Den risken finns. Ja, men jag menar, butikerna har ju ingen erfarenhet av att hantera sekretessbelagt material, så risken måste väl inte bara finnas utan den måste vara ganska stor. Ja, då ska man ha klart för sig att när det gäller registrering av den här typen av information så omfattas den ju av datalagens bestämmelser. Och om Datainspektionen då kan finna att en viss hantering kan leda till, som det heter, integritetsintrång, så kan Datainspektionen gå in och föreskriva att man ska hantera informationen på ett visst sätt. Och det gäller då även, det gäller säkerhetsfrågorna, det kan gälla detaljeringsgraden, det kan gälla bevarandetiden och så vidare. Vi har gjort det faktiskt i en situation där vi håller på att utarbeta riktlinjer för en speciell typ av hantering av varor. Och det gäller det som finns snart sagt varenda butik, nämligen uthyrning av videofilm. Där har vi då sagt att den informationen om filmen som sådan, vilken typ av film man har hyrt, den får man bara ha hos sig så länge som filmen är uthyrd. Mm, okej, okay. Får jag fråga till sist, kan den här informationen säljas vidare? Informationen kan säljas vidare, ja. Datainspektionen har accepterat att man får på adressetikett lämna ut uppgift om namn och adress, men inte vad man har köpt för någonting. Timeshare-företagen fortsätter att lura människor på stora pengar. Vi har ju flera gånger pratat om timesharing som går ut på att man köper sig en vecka eller två i en fritidslägenhet nere vid Medelhavet. Mycket tveksamma försäljningsmetoder används för att lura människor att betala ända upp till 150 000 kronor för att ha tillgång till en lägenhet ett par veckor per år. Många har ångrat sig när semestern är slut och struntat i kontrakten, och det har man kunnat göra utan rättsliga påföljder. Men nu har timeshare-företagen ändrat taktik och nu vill de att ni ska skriva på växlar. Och skriver ni på en växel, då sitter ni där och är tvungen att betala. Det hände Ilse och Henrik Lindenmeier när de besökte ett försäljningsmöte på Gran Canaria. Först alltså framhöll de i minst 5 timmar då hur billigt allting var. Men de talade inte om helhetssumman, den kom åt slutet, det var 145 000 kronor. Och hur vi haft dem här hade medgivit det, så serverades champagne och sen var det bara att gå upp till advokaten. Och han läste väl papperna noggrann för oss och ja. Sen advokaten han hade redan gjort i ordning kopior på alla papper, ja, som vi skulle skriva på. Utom på ett papper då fick vi ingen kopior, och det var det som de kallade för växel. Och vi vet inte om det var en växel, för vi har ju aldrig sett en växel tidigare. Visste ni då vad växel var för någonting? Nej. Nej. Det hade vi ingen aning om. Vad kommer ni att göra nu? Vi har bestämt oss för att dra oss ur affären i och med att vi inte har råd med det här. Det blir så pass dyrt det här. Ja. Ja, det kanske inte är så konstigt att man ångrar sig om man efter några timmars övertalning och en flaska champagne gör en 145 000 kronors affär. Men Nilsson och Henrik fick inte någon ångerrätt av sitt timeshare-företag TS International. Detta trots att TS International i anslutet till den stora timeshare-utbytesorganisationen RCI, som rekommenderar alla sina medlemmar en veckas ångerrätt. Det har blivit allt vanligare att missnöjda timeshare-köpare helt enkelt struntar i att betala sin andel. Sådana kontraktsbrott skulle enligt svensk lag kunna motiveras med timeshare-företagens många gånger oschyssta försäljningsmetoder. Men nu har timeshare-industrin funnit bot mot kunder som inte behagar betala. Växeln. Det är sådana här växelblanketter som timeshare-företagen använder sig av. Och de finns alltså att köpa i vanliga pappershandlar. I Sverige får företagare bara använda sig av växlar i handel mellan företagare. Konsumentkreditlagen förbjuder dem att använda växlar vid försäljning till oss vanliga konsumenter. Trots det gäller alltid en växel om den är rätt utformad. Ingrid Ekberg.
Du har stor erfarenhet av växlar under lång tid i ditt arbete. Varför förbjöds växlarna? Ja, det var närmast därför att det går inte att göra en invändning mot en växel, utan den är ju bärare av sitt innehåll. Har man köpt en vara som man vill klaga på så kan man inte dra av från köpeskillingen exempelvis, utan växeln finns där och kan alltså drivas in. Och man ansåg också på den tiden att det behövs inte växlar i avbetalningsaffärer numera, utan det räcker med ett avbetalningskontrakt. Så det här är ett säkert sätt för timeshare-företagen att få in sina pengar? Det kan man säga. Det kan man säga. Det är ett mycket säkert sätt. Om inte växeln betalas i tid så kan utställaren, i det här fallet utländska timeshare-företaget, protestera växeln och sen via lagsökning i tingsrätten driva in pengarna med hjälp av kronofogden. Och för timeshare-företaget är den här processen inte svår. Det är mycket enkelt. Finns det något sätt att ogiltigt förklara en växel, stoppa en växel? Inte om den är korrekt, om den inte är förfalskad eller så. Så finns det inga medel. Vad kan man då göra som konsument? Ja, man kan låta bli att skriva på en växel. Det är ju den allra bästa rekommendationen. Timeshare-försäljningen har blivit så vanlig på turistorterna att den numera finns på dagordningen för semesterns inledande informationsträff hos de flesta charterföretagen. Och i praktiken är det inget annat än varningar som utfärdas. Även på det svenska konsumentverket höjer man ett varningens finger. Ja, det är viktigt att man håller tungan rätt i mun om man träffar på en timeshare-säljare. Varför det? Och det är en semesterform för folk som reser mycket, som är vana, som har gott om pengar och har stora krav. Det är inte särskilt mycket att stå efter för en person med vanliga inkomster som åker utomlands vart fjärde, femte år med barnen. Vad innebär det här att de har börjat ta betalt med växlar? Det är farligt att skriva på en växel. Konsumenter ska aldrig skriva på växlar. Växlarna lever sitt eget liv. De får man betala även om man sen inte har råd att utnyttja det här, även om man ångrar sig och så vidare. Men ångrar sig, den möjligheten finns oftast inte i timeshare-företagen. Men den ska finnas. Alltså rekommendationen i branschen från de företag som organiserar byten och byggande av de här är att det ska vara ångerrätt. Det struntar en del klubbar i. Vårt råd till konsumenterna är att aldrig skriva på ett avtal om de inte har en skriftlig ångerrätt införd i den. I Plus ikväll om de lägenhetssäljande timeshare-företagen som hittar nya sätt att locka pengar av charterturisterna till Medelhavet. Skriver du på en växel vid deras säljmöten kan du aldrig ångra dig. Och i Plus ikväll om handelns nya kundkort som registrerar allt vi köper. Butikerna ska sälja mer på sin kunskap om våra vanor och ovanor.